Oscar, säg något bara. Varför står du bara där som en knäppis? Du såg ledsen ut så jag blev förvirrad. Varför skulle du vara ledsen på första sommardagen? Åh, det är ingenting. Jag bara... Va? Du tappade din framtand! Det är inget att vara ledsen över. Du får ju dig att se ut som en supermodell. Nej, det är inte det. Jag är ledsen för att tandfen inte kom. Psh, var det allt? Då finns det inget att oroa sig för. Min mamma sa att tandfen kan bli riktigt upptagen med jobb och olika uppgifter ibland. Så om hon någonsin glömmer bort din tand, är det allt det? Tror du? Ja, det är klart. Min mamma sa ju det. Och vet du vad? Du har tur. För jag känner någon som är ännu häftigare än tandfen. Vänta lite. Oscar! Jossan! Det är jag! Praktitandfen! Oscar! Oscar? Det finns ingen Oscar! Jag är praktitandfen! Och jag är här för att ge dig sötsaker så dina tänder ramlar ut! La-di-da! Ta-ta-da! Ta-ta-da! Da-da-da! Oscar, det här är fullkornsflingor! Min mamma låter mig inte få de söta flingorna. Ja, förlåt. Hon köpte bara den nyttiga varianten, så jag fick aldrig bygga upp något försvar. Nu måste jag ha läsk 24 timmar om dagen. Var är det, hajen? Har jag löst det? Va? Nej, va, inte får ni. Vi får bara fortsätta gräva. Nej, jag vet inte. Det här börjar bli rätt känsligt faktiskt. Kom igen, ett sista försök. Ibland tar det tag för de här att värma upp ordentligt. Men de måste vara redo nu, jag lovar dig. Okej. Vänta, hajen, jag har redan sett det här. Vad i? Vad är det för något? Det är överallt. Hajen, vad är jag? Är jag radioaktiv? Är det smittsamt? Du är en lysmask. En mask? Och ja, ditt ljus är smittsamt. Det är det som lysmaskar gör i den magiska världen. De fyller på med magi där det inte finns någon. Faktiskt, så kan ingen skapa magi utan personer som du. Wow. Ja. Lysmaskar är rätt häftiga. Igelkottsmagi är kanske lättare att se utan glasögonen. Men din magi finns där också. Den finns i dig. Du är magisk. Och din magi är precis lika viktig som den som igelkott har. Tack, Hajen. Du, vill du låna glasögonen lite? Visst. Hej, Eva. Varför så dyster? Hej Oscar. Fina simglasögon. De är inte... Eva, vad är det? Prata med mig kompis. Jag är rädd att du kom på mig när jag sitter här och poolstirrar, Oscar. Vilket jag säger när jag sitter här vid poolen och ledset stirrar ner i den. Jag älskar vatten jättemycket men... Jag kan inte simma. Kan du inte simma? Vad, det är allt? Men jag kan simma. Och inte bara det... Jag kan lära dig hur man simmar. Kan du? Ja, jag kan lära dig vilket simsätt som helst. Lite ryggsim. Krålsim. Vad säger som sidosimning? Jag kan alla. Du är jätteduktig. Du är ju rena delfinen. Wow. Hej, Oscar. Hej. Lever den segrande igelkotten? Det kom precis i tid för vargfler. Vilket är vargformade våfflor med kanel. Ja, Oscar, jag är jättehungrig. Mm. Hur var din varulsnatt? Oscar, det var jättehäftigt. Mm. Vad var det för grej ni... du har några av de där sakerna som fastnar på tröjor fast på din tröja. Barr, vi sprang massor i täta skogen. Och Oscar, jag har så mycket att berätta. Men vänta, hur var din kväll? Mm. Du vet, ännu en gammal vanlig natt för gamla vanliga Oscar. Men det gör inget. Berätta mer om din kväll. Vad gjorde ni?